Nu har det blivit juni månad, torsdag den 1 juni. Vi är färdiga med den stora profeten Jesajas bok och nu har det blivit dags för Jeremia. Det är en helt annan typ av profetbok. Vi vet ganska mycket för att det finns fullt av indikationer i texten på när den är skriven och tillkommen. Och vi befinner oss precis i åren kring 603, 4, 5, ner till 599, 590, 585, 586 och 584. Precis de där 20 åren då allt kollapsar. Först börjar babylonierna att närma sig, så anfaller de, så erövrar de landet. Och slutligen 586 så krossas Jerusalem, templet förstörs och överklassen förs i fångenskap bort till Babylon. Och det är precis just den tiden, innan kollapsen, under kollapsen och några år efteråt, som Jeremia verkar. Och han har gott om indikationer på var exakt befinner vi oss i den här tidsperioden. Och det är också spännande därför att den är så personlig. Jeremia som person, som människa, syns tydligt. Boken innehåller klagan och gnäll och han berättar om hur han känner inför sitt uppdrag. Något sånt hade vi ju nästan inte alls i profeten Jesajas bok, där riktningen hela tiden var utåt mot mottagaren. Vem som talade såg vi inte så ofta, men i profeten Jeremia så är det verkligen självbiografiskt. Och det börjar redan i det första kapitlet som jag tänkte vi skulle titta på idag. För där är det profetens kallelse. Och jag har ju haft flera stycken kallelser. I Jesaja så ser han en vision av Gud och rösten frågar: vem kan jag sända? Och Jesaja ropar glatt, han viftar med handen och säger: ja, ja, ta mig, jag ställer upp. Vi har haft en unge Samuel som också blir kallad och säger ja. Men så har vi haft Moses som inte var lika pigg på uppdraget och klagade och gnällde. Och Jeremia är alltså en ny Moses. Han är inte pigg på det här uppdraget. Så här står det i första kapitlet. Herrens ord kom till mig. Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Innan du kom ut ur moderskötet gav jag dig ett heligt uppdrag. Att vara profet för folken. Men jag svarade: nej, Herre, min Gud, jag duger inte till att tala, jag är för ung. Då sa Herren till mig: säg inte att du är för ung, utan gå dit jag sänder dig och säg det jag befaller dig. Låt dem inte skrämma dig, för jag är med dig och jag ska rädda dig, säger Herren. Och Jeremia kommer att gå iväg och säga det som Herren säger. Jeremia blir den här motvillige profeten. Men han kommer också att komma med några fantastiska bilder som handlar om att trösta och bygga upp. Just den här inledningstexten, skicka inte mig, jag är för ung, jag kan inte. Den tänker jag är ju viktig för oss än idag. För hur många gånger har inte vi känt att vi har fått ett uppdrag? Vi har hamnat i en situation som vi kanske inte själv har valt. Och så börjar vi värja oss och hitta på olika skäl att ja, men jag klarar inte detta, jag kan inte detta, det är för svårt, det är för stort, det är för annorlunda. Och just i det sammanhanget så riktas Guds ord till Jeremia för länge, länge sedan. Och till oss idag. Gå dit jag sänder dig. Jag ska stå vid din sida. Jag överger inte. Så det här är ju en djupt psykologisk text. En text om självbild, självförtroende
och att våga ta ett steg ut i det okända. Det är därför den här texten används så ofta för människor vars liv har gått sönder. Det kan vara av sorg, det kan vara sjukdom, det kan vara missbruk. Man vågar inte, man orkar inte bryta den situation man har hamnat i. Då är just den här texten en uppmaning. Du är inte för ung. Du är inte för svag. Du är inte för ledsen. Du är inte för sjuk. Det går att gå ett steg till. Jag är med dig, säger Herren. Och jag har varit med dig. Så just det här att inte Gud bara säger stick iväg för jag behöver dig, utan jag har utvalt dig redan i det förflutna. Jag har varit med dig ända fram till idag. Det är det som liksom är den psykologiskt viktiga punkten. För när man befinner sig där i ögonblicket att man ska våga göra det nya, då behöver man kunna gå tillbaka och hitta de där ögonblicken då man har känt att Gud faktiskt redan har varit med. När i ditt liv, när du gjorde någonting annorlunda eller vågade ta steget ut i det okända, när och hur kände du då Guds närvaro? Och om du då kände den där, då kommer du också känna den imorgon. Den här texten slår ju alltså en bro genom tiden, från det förflutna till framtiden, och säger våga. Och bakom allt detta så hör vi ju den där textraden, du kommer ihåg, som vi mötte redan i första Moseboken. Den där som Gud säger till Abraham. Lech, lecha, res dig upp och gå. Som ju är någonstans Bibelns ledmotiv. Människans uppgift är inte att sitta still och göra det vi kan, utan att resa oss upp och ta ett steg ut i det okända. Och den här lech lecha är precis det som ju nu möter Jeremia här i det första kapitlet. Och sen ska vi nu se ett antal gånger framöver, vad händer när han tar ett steg och börjar vara profet?